saker och ting som man gör smittar av sig. Skulle jag stå så här, då skulle ni somna snart. Och samma ton hela tiden, va? Som ledare är jag väldigt nogsam med mitt kroppsspråk. Och någonting som Christine Lilly sa, att your passion, alltså passionen för det här. Det här är fantastiskt, att få spela fotboll. Att få kicka den här bollen istället för hysta bollen. Det är fantastiskt. Ja, det börjar ju med att jag visar en bild. Det står your passion for soccer is contagious. Och en bild på OS guldlaget 2008, amerikanska. Och jag pratade om hur vad för mig som är viktigt att ha en kick-off. Hur jag gjorde för att gruppen ska bli fångad, alltså vilja hänga på det tåget som jag drar iväg med. Och pratar en hel del om miljö, hur miljön kan få oss att prestera, att vi ska göra varandra bra. Och tar en massa exempel från det amerikanska landslaget och det svenska landslaget. Och uppmanar då de här som lyssnar att fundera över vad betyder det för dig? Kan du göra något liknande eller skulle du göra på ett annat sätt? Vilken typ av ledare är du? Ja, det är ett långt svar. Men jag tittar lite grann på situationer. Så tänker på situationsanpassat ledarskap. Jag tycker miljön betyder mycket för prestation. Och jag är en glad skit. Positivt ledarskap skulle jag vilja säga. Jag bara växte in i det där för jag hade synpunkter på hur man skulle spela fotboll. Så min stackars tränare, han fick ju 1000 frågor och han sa till slut att det är inte så här lätt, utan man skickar iväg mig på kurser. Och mitt intresse för fotbollen gjorde att jag till slut gick in på ledarbanan, så jag utbildade mig samtidigt som jag spelade. Och sen när jag väl slutade så var det egentligen inget, jag bara växte in det. Jag valde inte, utan det bara blev så. När jag väljer ett team så väljer jag inte bara sådana som är som jag. Det innebär inte bara kvinnor, det är män och kvinnor. Det är inte bara sådana som min assisterande Lili Persson som är uttrycksfull och gärna pratar och tjötar och lite halvtokig så, va. Jag väljer den tråkiga fyrkantiga Helena Andersson. Hon är fysiolog, det finns ingen fyrkantig som hon. Alltså min så raka. Ni vet, man kan vara den omhändertagaren, man är uttrycksfull och pådrivaren. Det här är analytiken. Och hon är, det måste ju vara så många bevis innan hon kan säga så här är det. Hon är så fyrkantig så att hon till och med dansar. Hon står och dansar så här. Och så säger hon så här, nej, nu gör jag inte alls det här. Jag gör faktiskt så här ibland också. Har du haft någon mentor under din tid som ung fram tills nu? Ja, jag hade framförallt, så har jag haft bland annat en bra förbundskapten i Ulf Lyfors som pratar mycket fotboll med. Jag har en mentor nu, Elisabeth Solin, som inte kan ett dugg om fotboll, men ställer bra frågor kring mitt ledarskap och hur det tas emot och vad är nästa steg, hur jag tänker där. Och det är oerhört spännande. Hur ska vi vårda våra fotbollsledare eller ledare överhuvudtaget? Ja, det vet inte jag. Men jag vet vad jag själv går igång på. Det är att man finns i ett sammanhang. Man tillhör en grupp. Och att jag känner att, att jag kan göra skillnad. Och jag tror att det är väldigt viktigt för min del i alla fall att finna en form av riktning. Vi står för detta. När man tittar på vår grupp som vi tillsammans skapar. Så ska det stå för några saker. Jag känner att jag gillar just makten att få välja väg. Är vi en grupp och som ledare får vi det. Så här, den här riktningen ska vi ta. Den här resan ska vi göra. Häng på och sen allt vad det innebär. Jag är lite försiktig med att ge tips eftersom jag vet vad som fungerar för mig. Man hör ju att man ska vara sig själv. Det är ett bra tips. Och då kanske man ska fundera på vem är man? Vem vill man vara? Och börja i den änden. Saker och ting som jag har gjort är ju att jag tittar på vad är det som ska prioriteras. Att vara närvarande är helt avgörande för mig så att jag kan
ge uppmärksamhet och få uppmärksamhet och så gå i riktning. Vi är tjejer, vi är bäst, så se upp i höst och väst. Vi ska sporra varann, för vi vet vad vi kan. Siktar högt och satsa mest. Vi är tjejer, vi är bäst.